Nej, inte nu. Jag måste bara göra en sak. Jag har avfall och fanger. Solo. Har du kvar Paladins? Va? Har du kvar Paladins? Nej, jag kan ha det här. Inte jag heller. Mm. Varför har du inte Paladins? För att jag spelar inte. För att det låter väldigt mycket. Fast jag mutar dig så. Ja.
Nej. Nej. Nej.
kan inte gå sönder, tror jag. Jo. Så enkelt. Tror du det är enkelt att köra upp med bara med denna? Om du går, säg till. Ja, det kan jag. Det har min fun. My god, varför tar min shotgun ett liv? Nu låter det. Jabba, det funkar. Gör det? Eller? Mm.